Välkomna till dagens första Inera-seminarium i Almedalsveckan 2017. Jag heter Kristina Klinghassler och är läkare och jobbar som verksamhetsstrateg på Inera. Och med mig har jag Sofie. Jag heter Sofie Zetterström, jag är vice vd för Inera. Digitalisering är ju sedan förra året det kanske vanligaste ordet på Almedalsveckan. Och vi tänkte fortsätta på det spåret och har i år bjudit in en väldigt visionär panel som ska diskutera hur digitaliseringen kan driva på förändringar inom hälso- och sjukvården. Och vi välkomnar Britt-Marie Arnell som är debattör i närstående frågor och Peter Graf som är vd för vårdbolaget 1000 i Norrtälje. Patrik Sundström, programansvarig e-hälsa på SKL och Jonas Gallon, e-hälsosamordnare i Region Skåne. Och först kommer Sofie göra en liten flygning. Jag tänkte dra igång inspirationen här, för vi ska ju ha en diskussion sen om digitalisering och den framtida hälso- och sjukvården. Men vi lever ju i en otroligt spännande tid just nu och jag vill bara visa några bilder. Inera startade ju redan 1999, det är 18 år sedan. Och vi har ju under alla de här åren drivit digitalisering och förändringsarbete. Men jag kan tycka, jag har själv varit med från början, jag kan tycka att det är först nu som det känns som att det börjar hända någonting. Det känns som att vi är i en brytningstid och att proppen håller på att gå ur. Och det är väldigt spännande efter de här 18 åren. Inera har hela tiden försökt driva utveckling i hälso- och sjukvården och en förändrad syn framförallt på patienten. Våra patienttjänster i 1177-konceptet är oerhört stora och viktiga. Och vi har försökt driva den här perspektivförskjutningen i synen på patienten från att man kanske sätter patienten i centrum till att man faktiskt sätter patientens behov i centrum och betraktar patienten som en aktiv del i ett vårdteam som är med och informerar sig och fattar beslut. Så att en stor del av vår verksamhet är att bygga en slags verktygslåda kring patientens process för att patienten ska kunna ha egen makt. Om man tittar på hur det ser ut idag så är ju Sverige världens mest uppkopplade folk. Vi tycker det är självklart att vi kan utföra alla våra tjänster på nätet. Det är ju också så att man pratar nu om att det finns 165 000 hälsoappar till exempel som man ska välja mellan. Vi har fått en ny marknad av en massa innovatörer som utmanar oss, driver utveckling, gör att vi ifrågasätter tidigare strukturer. Vi vet kanske inte riktigt hur vi ska förhålla oss till dem. Patienterna älskar de här olika nya tjänsterna. Landsting och regioner försöker hitta förhållningssätt. Och det här är ju vi mitt uppe i nu. Det är också så att majoriteten av landstingen och regionerna håller på att upphandla nya vårdinformationssystem. Och det här är ju också någonting som kommer att ha väldigt stor betydelse. Vi kommer sannolikt att få in helt nya aktörer på den svenska marknaden som har nya moderna tjänster och som kommer också påverka hur vi driver digitaliseringsarbetet. Och det här kommer ju kräva ett enormt stort verksamhetsutvecklingsarbete under väldigt många år. Det har gjorts otaliga undersökningar. Man pratar ju om att digitaliseringen är den viktigaste förändringsfaktorn i samhället överhuvudtaget. Och det har gjorts många undersökningar kring vilka vinster och vilka nyttor vi kan få och hur vi ska möta framtidens utmaningar inom välfärden. Till exempel den här rapporten som McKinsey tog fram för ett år sedan fick ju stor uppmärksamhet där man pratade om många, många miljarders möjligheter till besparing varje år om man fullt ut utnyttja digitaliseringens möjligheter. Och vi har väldigt mycket av de här insatserna som man föreslår här. Väldigt många av dem är på gång. Sen kanske vi inte är så himla duktiga på att verkligen utnyttja dem till max och få ut nyttan. Så det handlar om det här med att faktiskt driva förändringsarbete också och inte bara tekniskt införande. Från Inera sida så håller vi på med en analys kring framtidens invånartjänster eftersom just invånartjänster är en väldigt viktig del av vårt uppdrag. Och vi tittar bland annat på det här med automatisering. Det här är en bild som visar Babylon som ju är en automatiserad självtriageringsfunktion som man använder i England. Och det jag älskar med den här, för de här artificiella intelligensfunktionerna, de börjar ju bli så pass mogna nu så att man faktiskt kan titta på dem. Det jag älskar med den här är att man har jobbat med ett personligt tilltal. Det är inte bara en
medicinsk grund, utan det, man kan se här att det står "Oh dear, let's see what we can do for you." Det är liksom man ska känna sig omhändertagen. Så det här är väldigt spännande. Och från Enera sida så har vi ju börjat väldigt blygsamt på 1177.se där vi nu har en liten symptomguide där man kan börja testa och få stöd i vart man ska vända sig i vården. Så att återigen, jag känner att vi står liksom i en brytningspunkt där vi har enorma möjligheter, men det kommer också krävas väldigt stora insatser. Och det vill vi diskutera med vår fina panel här. Så att jag lämnar över till Kristina. Ja. Vi skulle vilja höra hur ni tycker, vad ni tycker är de viktigaste trenderna och faktorerna som påverkar utvecklingen och förändringen av hälso- och sjukvården idag. Och Peter, han ser ut som han skulle vilja börja. Jag börjar. Ja, men det, jag tycker att vi lever i en brytningstid. Det är precis som alla säger, att jättemycket på gång. Jag tror stenhårt på att digitalisering kan lösa många, många bekymmer, utmaningar som vi har. Jag tror att patienterna blir delaktiga på ett annat sätt fullt ut. Till exempel det här med 1000 i Norrtälje involverade i ett projekt med spetspatienter nu. Alltså hur kan kroniska patienter på riktigt nu få hjälp av digitala verktyg för att sköta sin vardag? Sara Riggare, som många av er känner, Parkinson-patient, som ju monitorerar med en app så att säga, hur hon medicinerar sin Parkinson. Hon säger ju så här att sjukvården kan inte hjälpa mig på det sätt som jag förväntar mig. Så det är en jätteviktig trend att vi måste bejaka det fullt ut, patientens behov. Och det är som, precis som du sa, så det är en jättestark trend. En annan stark trend är ju att resurser, alltså vi pratade kompetensförsörjning igår på många seminarier. Och lite det här med kompetens. Norrtälje är glesbygd, Storuman är glesbygd. Där plötsligt via uppkopplingar och så kan man ju lösa saker och ting. Man måste inte åka 10 mil för att träffa någon, utan man kan lösa saker. Och där tror jag vi har bara börjat. För vi är så, jaha, kan vi jobba på ett annat sätt? Och där kan man, som vi pratade om precis här borta, att på Hallstaviks vårdcentral, så där vi har hyrdoktorer sedan flera år tillbaka, och låt oss prova att man kanske kan jobba 2,5 dag i veckan eller 3 dagar i veckan fysiskt på plats, och 2 dagar kan du jobba hemifrån, uppkopplad i Täby, Enebyberg, slippa åka upp, och ditt livsmönster går runt på det. Så att jag tror vi kan lösa mycket av kompetens. En psykolog jag träffade häromdagen sa så här: jag skriver väldigt mycket intryck. Varför måste jag åka upp till Norrtälje och göra? Jag kan sitta i min sommarstuga eller här på Gotland och skriva intryck och koppla upp en patient. Så där tror jag vi kan lösa många av de problem vi har. Så det är väl 2 starka trender som jag ser. Mm. Och Britt-Marie, vad säger du? Ja, alltså det jag ser nu, det är att digitaliseringen utmanar även vårdens innehåll. Vi har ju sett väldigt länge att det utmanar vårdens form. Men nu börjar det utmana även innehållet. Och med innehållet menar jag liksom det medicinska, alltså diagnoser och provtagning och behandlingar och läkemedel och annat. Och med form menar jag hur vården levererar allt detta till oss. Det vill säga hur man själv är organiserad i sina över- och låg- och hög- och mellan- och allt och primär och vad man kallar det. Men också i hur man organiserar det kring oss. Och med formen menar jag då det vi skulle kunna kalla samspel och kommunikation egentligen. Och det är ju formen som vi som anhöriga patienter så länge har kritiserat, att den är så fullständigt urusel faktiskt, och som vi har frågasatt på senare år, inte själva innehållet många gånger. Och jag menar ju då det här med de här stuprören som vi fortsatt ständigt trillar emellan. Är det rimligt att vi ska fortsätta med det? Den här urusla kommunikationen där vi så sent som förra veckan fortfarande får hem brev i papper och med uppmaning till vårdcentralen att de ska faxa in EKG på min make till Nya Karolinska. Det är lite kul tycker jag. Och i den här urgamla maktordningen där liksom vården sitter på all information och all kunskap och du får inordna, är det rimligt? Nej, men det är naturligtvis inte rimligt. Det är ju helt orimligt. Vi har ju vant oss från alla andra branscher nu med öppna plattformar, med transparens, kunna ta del av information, dela data med varandra, med vården, globalt. Det tror jag blir nästa stora häftiga del. Varför kan jag inte få en psykolog eller en expert i San Francisco om det är den person som är bäst med i det här teamet så att säga? Och här har ju vården, tycker jag, varit extremt lomhörd och senfärdig, får man väl ändå påstå, vad gäller formen.
Och det som är spännande nu är att nu får man ta både form och innehåll, för nu kommer ju även innehållet, det vill säga hur mäter vi, hur registrerar vi data, hur tar vi prover, hur följer vi våra data hemma och hur kan vi behandla oss själva, som du sa med Sara Riga. Så nu får man ju ta hela paketet på en gång. Och när det gäller formen menar jag kommunikationen med oss, det är inget att be för längre. Det är inget att be för längre. Och det som händer innehållsmässigt nu med AI och med automatisering och globala nätverk och globala kompetens. Så att jag skulle bara säga det, om ni tror och tycker att digitaliseringen är jobbig, you ain't seen nothing yet. Var lugn för det. Det är min bild. Ja. Tack. Jonas? Jag tycker jag ser en ny sorts dialog mellan politik och väljare när det gäller hälso- och sjukvård, där man inte bara pratar om säng- och vårdbrist utan också börjar prata lösningar på något sätt. Och det är ju naturligtvis jättebra och jätteintressant. Men ibland så känner jag att professionen och verksamheten och sjukvården inte är med riktigt i den dialogen. Och jag tror att det måste vi se till att alla kommer med, så att vi också skapar vinster för de som jobbar i verksamheterna på ett sätt som så är. Annars kommer det att bli ett first mover, klassisk fördelningskurva, och så kommer den stora pucken att dröja hur länge som helst. Men jag ser den nya dialogen när man pratar hälso- och sjukvård, inte bara utmaningar och sängbrist utan också möjligheter på ett sätt. Liksom. Det tycker jag är jättespännande. Sen tycker jag, vi pratar ju att vi kan adressera alla dessa nya eller existerande behov med hälso- och sjukvården. Men just nu så känns det också som det är en teknik som är väl, eller en trend som är väldigt teknikdrivet. Det är väldigt appdrivet. Det är väldigt lösningar i stuprör och plock i ett sammelsurium av saker. Också jättebra möjligheter. Men då måste man komma ihåg, någonstans måste detta kopplas ihop. Det måste vara rör och tråkigheter på baksidan också av någonting. Så två jättespännande trender, men som också pekar på hur vi ska få med hela systemet och de större greppen så småningom. Mm. Ja. Nu har ju ni sagt så jädra bra grejer, det är nästan inget kvar. Nej, men ska jag komplettera med något, så är det väl lite grann de här övergripande trenderna som vi egentligen ser från Sveriges kommun och landsting, som egentligen som driver våra medlemmar framåt nu, som gör också att vi ser att offentlig sektor börjar nå ett sense of urgency som vi inte har gjort på väldigt, väldigt lång tid. Och det ena är ju den demografiska utvecklingen. Fantastiskt att vi är så många som lever allt längre. Men eftersom att antalet yrkesverksamma inte ökar i samma omfattning, så kommer vi sättas för ett enormt stort tryck. Vi ser att de skattefinansierade verksamheterna har ett finansiellt gap på 40 miljarder fram till år 2020. Och det är liksom en fundamental utmaning. Det andra väsentliga som driver oss, det är ju den ökade förekomsten av kroniska sjukdomar. Det vill säga att ungefär hälften av oss har kroniska sjukdomar och konsumerar upp till 85% av hälso- och sjukvårdens resurser. Vilket ju innebär en enorm utmaning, också givet att många av de kroniska sjukdomarna är förebyggbara. Så vi kan alltså ifrågasätta om vi verkligen ska lägga 85% av de offentliga resurserna på någonting som i viss utsträckning är förebyggbart. Den andra delen är kopplad till den psykiska ohälsan, tänker jag. Det är en enormt stor, det är en global trend, va? Där vi lägger enorma kostnader och bara ökar och ökar. Det finns en prognos här från, om det är från OECD, ni får ta det med en nypa salt, som säger att år 2030 så kommer den globala kostnaden för psykisk ohälsa vara uppe i 6 000 miljarder dollar. Det är alltså mer än de sammanlagda kostnaderna för cancer, diabetes och andningsrelaterade sjukdomar tillsammans. Va? Så. Det är en enorm utmaning. Den andra trenden, eller den tredje trenden, det är ju människors förväntningar på välfärdstjänster. Det har ni varit inne på. Vi är ju less nu. Vi förväntar oss annat av offentlig sektor. Vi ser i våra undersökningar att det är bara 2 av 10 som är faktiskt nöjda med kommun och landstings digitala service. Man vill att vi steppar upp, och det måste vi göra. Jag tänker också att en ny insikt också för offentlig sektor är att vi jämförs inte längre bara med varandra. Så den här vårdcentralens tillgänglighet och smidighet jämförs inte bara med den. Utan i en digital tid så jämför ju jag min bästa upplevelse någonstans. Det blir min förväntan på allt annat. Så lika smidigt jag agerar på Airbnb, lika smidigt förväntar jag mig att ha kontakt med dig i 1000. Va? Det är en annan sån trend. Och kompetensförsörjningsutmaningen är också en trend som driver på. Vi ser ett behov av att anställa ungefär 500 000 ytterligare medarbetare inom några år, om vi inte radikalt transformerar sättet att leverera vård och omsorg. Så om det är trenderna, så skulle jag säga att förändringsfaktorn är själva digitaliseringen i sig. Det är liksom det kraftfullaste verktyget, Sofie, som du var inne på. Ni har redan nämnt artificiell intelligens, och vi är bara i början och kan knappt föreställa oss vad det kommer att göra. Jag brukar själv tänka,
jämföra med det med den smarta telefonen. Ungefär för 8 år sedan var det ingen av er som hade en smart telefon. För 8 år sedan kunde ni, 9 år sedan för vissa av er kanske, kunde ni inte ens föreställa er vad ni skulle leva, hur ni skulle leva idag med den smarta telefonen. Och det tror jag vi kommer att se med den artificiella intelligensen framåt. Mm. Den trenden som jag märkt under de 8, 9, 10 år eller så som jag har jobbat med det här, det är att från början, när jag kom in i det här, då var alla övertygade om att den här tekniken som vi får nu, den ska stödja det vi gör idag. Det är ingenting annat. Men här hör jag nu väldigt tydligt att det är faktiskt ett samspel. Vad har vi för möjligheter? Vad skapas för möjligheter och vad kan vi göra då? Och det tycker jag är jättespännande faktiskt. För det här var i direktörsgruppen, kommer jag ihåg, i SLL. Ja. Jaha, det är många som pratar om det här med patienterna som en outnyttjad resurs. Och ni pratar om spetspatienter, Sara Riggare, och du var ju också väldigt mycket inne på patientinvolvering. Hur ska man på allvar få med patienterna i utvecklingen, i digitaliseringen, utvecklingen av hälso- och sjukvård? Vad säger du, Britt-Marie? Alltså, hur skulle du vilja bli inbjuden, så att säga, att verkligen delta och driva utvecklingen? Jag tycker det är en sån fantastisk fråga, och jag får den så många gånger. Och då träffar vi till exempel, tänker bilindustrin som säger så här, vi står vid våra löpande band, vi träffar inga kunder, hur ska vi få veta vad de vill? Och så har vi sjukvården som inte gör annat än träffar sina kunder varje dag, hela tiden. Och så ställer ni frågan till mig, hur ska vi få träffa er? Jag tycker det säger någonting ganska förfärligt faktiskt om vården. Ja, men prata med oss när vi är där då. Ta oss i väntrummet och säg hallå, hur skulle du vilja göra? Hur gick det nu med remissen? Funkade det? Hur ville du ha det istället? Men du, det här pappret som vi vill att du ska fylla i, vill du göra det på ett annat sätt? Ja, men krångla inte till dig. Alltså, jag tycker det här är ganska fånigt om jag ska vara helt... Gör ni så, Peter? Det gör vi. Ja, vi gör det. Ja. Ja, nu gör vi det. Ja. Och vi har inte gjort det. Och det är genant att säga att vi inte har gjort det. Jag skäms över att vi inte... Precis som du är inne på. Jag håller helt med. Men faktum är att vi har jobbat i en hierarkisk maktstruktur så länge. Och att ha med nu, som vi börjar göra på riktigt, patienter i alla våra förbättrings... Vi mäter det nu. Det ska vara med patienter i varenda förbättrings... Och hur väljer man ut dem? Det är precis... Alltså, har man gått igenom en bröstcancer, hjärtinfarkt, då är det allt man har på radarn. Ja. För det är så stor del av det. Och i det så, vill du vara med i det här förbättrings... Ja, tack! Jag vill inget heller vara med. Och då har du med en eller två. En är för lite, det ska man ha två. Varför? Annars blir man underläge mot läkargruppen. Så att, har man med det... Då kommer massa intressanta diskussioner. Så här, det där är inte viktigt för oss. Det här är viktigt för oss. Och det styr oss mycket bättre. Vi gör verksamhetsplan varje år. Det är ju många som gör. Vi hade med 4 patienter, 4 stycken i hela verksamhetsplanarbetet förra året. Det är helt nya frågor som lyfts fram. Så, alltså, varför gör ni det här? Det här tycker vi. Och så ser vi, det här är lagstiftningen. Det är hinder. Jaha, då lär vi. Och de här 4 har blivit våra bästa ambassadörer. De sprider ut i samhället vad vi gör, alltså är med på seminarier. Alltså det har blivit en helt annan flow, men det är lite läskigt. Mm. Det är en makt. Vi måste fråga på riktigt, vad tycker du om det vi gör? Ja, mycket tycker vi är skit som ni gör. Va? Det finns inga parkeringsplatser. Vi kan inte, det tar 2 timmar att checka in. Och vi måste vara mer följsamma på allt det där och faxandet och papper och allt det som du säger. Och ta det på allvar och lösa de problemen. Men det kräver ju verksamhetsförändringsarbete. Apparaterna och allt det här, det är en sak, och sladdarna. Men sen den här verksamhetsförändringen, det är den som är så jobbig och smärtsam. Och det är den vi inte orkar med. Och det kräver förändringsledare som säger, nu jävlar, ändrar vi det här och gör det på riktigt och kavlar upp ärmar. Det är hårt jobb som krävs. Vi kan inte jobba på samma sätt som förut. Så att, men det är roligt, det händer saker. Patrik. Nej, men jag tänker, det här är ju en kulturresa förstås. Och, det går att läsa skrifter som går 30 år tillbaka i tiden, och de skulle vara skrivna som idag. Alltså, vi måste inkludera patienten mer och så vidare. Så det har ju hållit på otroligt lång tid. Samtidigt så tänker jag, jag tror att vi i en brytningstid där vi i större utsträckning behöver titta på hur andra branscher har tänkt. Alltså att tänka istället att börja utgå ifrån vad våra invånare kan och vill göra själv och stödja och komplettera utifrån det. Istället för vår traditionella, här är vårt erbjudande, vår process, vill du ha något annat så får du liksom fixa det. Vi gjorde ett projekt på SKL som jag ska nämna, jag nämnde det igår också, som heter Flipp i primärvården, där vi började kika på vad man gjort i dagligvaruhandeln. För den tycker vi den funkar alldeles utmärkt, hur jag än beter mig. Jag själv skannar ena dagen, jag handlar i kassan tredje dagen, jag beställer på nätet, jag står i skärken, köper färdig mat. Men det funkar, det här med fan jämnt, va?
Och hur kan vi anamma den typen av tänk i hälso- och sjukvården för att designa vårt erbjudande till människors drivkrafter och preferenser istället för efter demografi eller diagnos? För det är inte homogena grupper, va? Utan vi vill ju också agera olika varje dag. Och där tror jag vi har otroligt mycket att lära och hämta av andra sektorer. Får jag bara kommentera? Ja. Precis det här exemplet med daglig handel och så vidare. Och då säger doktorerna så här: ja, men alla gamla kommer ju inte ha en surfplatta. Och alla, nej. Och så är det precis. Alla själv. Men tänk om 25% gör. Det är ett rätt stort flöde. Och 25% gör någonting annat. Och på banken går ju ändå folk att betala fakturor. Och så kommer det vara. Det här att tänk att patienterna vill olika saker. Det är inte vi vana. Får jag avbryta. Det är ni vana vid. För alla har inte bröstcancer. Alla kan inte gå. Några får åka ambulans. Alla har inte infektioner. Några får antibiotika. Det är precis det vården kan. Det är bara det att man är så förbaskat blind att man inte kan ta det ni redan kan. Och bara applicera det även på det här, så att säga. Det tycker jag är ganska roligt när jag är på mitt goda humör. Men det här är vid diagnoser, och det fattar ju alla att det är olika diagnoser. Men just det här, hur vi levererar, alla ska fram. Innehåll och form. Alla ska så. Och där måste vi tänka nytt på. Och det är vi dåliga på. Jonas, vad har ni för ambitioner? Jag är ju ganska ny fortfarande i min roll. Jag är ny i förvaltningen, så att säga. Alltså, jag har lite utanför perspektiv. Och vi har jobbat rätt mycket med klassiska, ni vet, styr- och förvaltningsmodell för att få med verksamhet. Och jag har jättemycket duktiga medarbetare naturligtvis i Region Skåne. Men en sak kan man generalisera. Genom att prata med verksamheterna får jag inte patientperspektivet. Det märker vi ju. Så vi börjar ju nu även i designen av tjänster och informerande och sånt också ha en direkt dialog. Även från vi som jobbar med tjänstutvecklingen. Och politiken behöver och har haft länge den sortens dialog någonstans. Men någonstans stannat i verksamheterna. Så vi behöver ett dualt sätt att jobba. Vi behöver jobba med verksamheterna och så verkligen se till att skapa vinsterna för dem också. Annars kommer vi ingenstans, som jag sa innan, med den här pucken. Men vi måste ha en direkt dialog från början även med patienten. Så det är ju jättekomplext. Mm. Det är jätteroligt, men det är otroligt komplext. Så man kan inte välja det ena eller andra spåret. Vi måste göra båda två sakerna samtidigt. Mm. Jag vill bara säga en sak innan du ska få komma in, Patrik. För att du har ju en gång sagt, på tal om de här nya aktörerna, så har du en gång sagt så här: ja, det här kommer ju att påverka hur framtidens hälso- och sjukvård ser ut. Det kanske blir så att landstingen och regionerna väljer att outsourca en del av de enkla åkommorna till marknaden. Och så fokuserar man på de stora vårdtunga grupperna istället. Och då vill jag fråga, hur ska vi hitta samverkan med den här innovationen som sker utanför landsting och regioner? Hur ska vi utnyttja det på ett bra sätt? Vad tänker du? Men där tror jag vi har hanterat det anorektiskt eller omoget. Alltså, vi har inte haft någon strategi ens hur vi ska ha ett gränssnitt mot de här 165 000 hälsoapparna. Det är som att de inte ens existerar i vår värld, va? Det är ju klart att våra doktorer, sjuksköterskor, fysioterapeuter eller vad nu är, måste ju känna till vad som finns där ute för att åtminstone kunna informera de patienter man möter att vi har inte lösningen för dig, men det här har jag hört finns. Alltså, var den där Claes Olsson-katalogen, det är en liksom grej jag ser. Den andra, det är ju att hitta ett mer transparent och hållbart partnerskap med industrin. Alltså skapa ett gemensamt intresse kring den här gemensamma angelägenheten. Och jag är övertygad om att vi kommer få se framåt. Alltså det kan dröja rätt lång tid. Men rätt stora förändringar i det offentliga utbudet i takt med att vi kan göra mer själva och överlåta till andra aktörer att ställa upp med eller erbjuda konsumentprodukter. Vad säger du, Jonas? Det är ju lite härifrån jag kommer någonstans. Vi har jätteförväntan på att ta in alla dessa nya aktörer på någonstans. Och vi är inte unika i Sverige på det någonstans. Vi pratar ibland om andra marknader och går mycket bättre. Jag träffade en riskkapitalist från England som förklarade att de som har som mål att sälja till den offentliga vården där i deras NHS, sa han, they're unfundable. Det går inte, för det tar så lång tid och allting på det sättet. Och där har vi ju valt innan, vi har gjort ett enkelt, tycker jag, i mitt perspektiv. Vi har sagt nej till det mesta. Och det går inte heller, för det läcker och folk gör. Och sen så klarar man om att det är bara massa underradanprojekt och så. Så vi behöver hitta ett systematiskt sätt att vara positiva, öppna och välkomnande. Men det måste också följas av systematik. För som det är just nu så kommer vi få ett sammelsurium och så backar det, va? Som är...
tillbaks en strategi, en tanke som vi faktiskt har själva äger, så att vi blir proaktiva. För just nu är vi i alla fall väldigt, väldigt reaktiva. Jaha, det här kanske vi skulle göra. Och så prioriterar vi inte, så har vi inte modeller av vad vi gör. Och då kommer svaga grupper eller grupper som inte... Vi kommer att satsa på fel tjänster, det är det enda jag vet som händer. För just nu är den som skriker högst som kommer in, va? Eller som har connections på olika sätt. Sånt där. Så tillbaks till oss själva, en uttalad strategi och en mål. Men den måste bygga på att vi verkligen vill jobba med världen utanför. För vi kommer aldrig ha de utvecklarna att utveckla de här tjänsterna. Hur ser ni 1000 på samverkan med marknadsaktörer och innovatörer? Jättebra, ja. Jättebra. Vi ska precis på seminariet klockan 11 med Frisk. Mm. Ett bolag som vi har jobbat med i 2 år. Mm. Och det är ju, de är ju otroligt duktiga på processer. Och vi är ibland dåliga på att hur ser vår process egentligen ut. Det är de duktiga på. Och sen får ju vi... professionen, läkare, sköterskor och så vidare, strokeprocess tog vi över till exempel, hur vi ska göra en checklista med hjälp av dem och sen utskrivningsmeddelande och den synergin, deras kunskap tillsammans med vår kunskap, och vi har skrivit en letter of intent med dem. Mm. Vi går in, ingen lägger in pengar i det här, utan vi lägger in tid, de lägger in tid, och så ser vi vad det här ger, och det har blivit superintressanta effekter av det, och så jobbar vi med flera startupbolag eller om professionen och verkligen tycker att det här verkar intressant, va? Så vi har en hel del sådana spännande saker på rull i 1000, och det här skapar ju ännu mer drivkraft, och folk ser, läkarna och sköterskorna, att det här är ju spännande, det är roligt, det här finns kompetens som vi inte har. Jättekul. Hur tänker du kring marknaden? Jag tänker att vården får se upp, därför nu händer det i vårdbranschen som i så många andra branscher att det kommer in nya aktörer som vill skära kakan på nya sätt och komma i ett mellanskikt mellan kunden, patienten, brukaren och äga den och dess data. Jag menar, tänk Uber, tänk Spotify, tänk Tink på banksidan. Mm. Och jag tror vården får se upp, för annars blir ni underleverantörer till de som har kontakten med oss och har våra data och vet hur vi rör oss och beter oss och sådär. Och så beställer vi ett labbprov bara eller en utskriven medicin eller någonting. Så jag tror vården måste ta ett rejält kliv framåt nu för att behålla initiativet, precis som du är inne på. Sitter vi i baksätet, då kommer patienten acceptera. Sara Riga säger det. Jag kan inte vänta, säger hon. Jag måste få hjälp. Och det är så stora aktörer nu med Apple och IBM och Google och andra. Och ni ska bara veta hur mycket pengar de har bakom sig när de investerar just. Tiden går fort när man har roligt. Vi måste runda av med sista frågan. Ja, man känner hur ambitionen kokar. Känner ni det? Och då tänkte vi kort bara. Hur ser din personliga framtidsvision för hälso- och sjukvården ut om du tittar 10 år framåt? Något kort bara. Den är oerhört enkel, att jag kan bete mig där som jag gör på alla andra, som vi alla här inne gör. Det vill säga, vi använder allt det här som du sa, eller som i butiken, olika kanaler, olika sätt att kommunicera. Men det, om jag vill skicka med, så tycker jag det är spännande med den här globala öppningen. Min man har en väldigt ovanlig cancer. Det finns ett center för den cancern i USA. Idag har vi ingen möjlighet att hålla kontakter. Tänk om det fick vara med i vårt team. För det finns ingen som kan det här i Sverige riktigt bra. Nej, men det är jätteintressant det du säger. Och jag ser också, vi pratar om kompetensförsörjningsproblemet, och det är jätteutmaning överallt, sköterskebrist och allt det här. Folk finns, det är massor med folk som jobbar, aldrig har vi haft så många läkare och så vidare i sjukvården som vi har nu. Ändå får vi inte till det här på ett bra teamkonferenser, alla ska åka till en speciell tid klockan 11 på dagen, kan vi inte koppla upp oss på ett, och tekniken finns ju, men vi jobbar inte så. Och där ser jag en väldig förändring som gör att min arbetsmiljö också blir bättre som doktor, sköterska och så vidare. Och där kommer det hända, tror jag. Och då, precis som du var inne på här, ha med att professionen ser, wow, min vardag under, jag kan sitta och chatta och faxa grejer eller mejla hemifrån och där är, och då kommer det avlasta, för idag är en uppgivenhet ibland bland vår personal, och det är inget bra. Patrik? Nej, men jag håller med. Del, ni har varit inne på det. Den kommer vara personlig på ett annat sätt. Den kommer att behöva vara smart på många, många fler sätt. Ska jag addera något annat perspektiv, så tror jag att den också kommer att behöva släppa den ibland sjuka fokuseringen på det sjuka och fokusera mer på det friska och på hälsan. Va? Där ser vi de stora utmaningarna och de stora vinsterna framåt. Ur ett samhällsekonomiskt perspektiv så har vi otroligt mycket att tjäna på att bidra till ökad hälsa för människor. Så det tror jag kommer att bli en betydligt större uppgift för hälso- och sjukvården framåt. Jonas? Mm. Jag tror vi har slutat problematisera över denna mängd aktörer som nu finns på den här, och vem som är hotad av dem. Det kommer vara helt normalt.
kommer vara helt normalt att vi har olika aktörer för kanske till och med olika delar av vår vårdkedja på olika sätt. Och det börjar bli gränslöst på något sätt, för så kommer det vara. För ingen av oss vill egentligen att det ska vara en aktör som driver utvecklingen. Jag jobbade på Telia början av 90-talet och jag tror inte någon hade varit så glad om Telia hade stått för all tjänsteutveckling, appar och telefon och allting. Så det kommer att bli så, och vi vill det, och marknaden kommer att driva det. Så gäller det att vi hittar vår roll i den mixen. Okej, då får vi runda av, för nu är klockan 9. Tack så hemskt mycket till den fantastiska panelen.